jag söker in för musikalklubben. En sång. Men Pontus kommer, hon tar papp. Vi älskar som välkommen i vår klubb. Tack, jo, jag undrar om vem jag är idag. Här gäller musikal. Vi sjunger hemma och vardag. Och tar ett bad. Okej, då går väl jag. Så sjung din sång. Oh nej, okej, hej hej. Vad då blir till sång idag.